Femte att nullfyra. I ett lotteri finns 20 lotter. Så skriver jag 20 lotter här. Antalet vinster är 5. Så 5 vinstlotter. Okej. Det vill säga har vi 15 nitlotter då. Vad det låter. Beräkna sannolikheten att du får en vinstlott om du köper. Där. Tänk här. 1, 2, 3, 4 markerat, så 5. Och sen fortsätter vi upp till 20. Så om jag tar den här, en där. Vad är sannolikheten att jag får vinstlott? Vinstlott. Lätt. Vinstlott. Så det är vinst. Då har jag en fjärdedel. Och i annat tillfälle, ska jag sätta bort den igen. Tar jag den andra istället, så har jag vinst igen. Första, andra. Andra lotten. Och C, sista lotten. Den 20. Och det spelar ingen roll. Det är fortfarande en fjärdedel. Vilket en du väljer. Det här är inte sammanhängande. Alltså frågorna är inte sammanhängande. Jag förstod det fel från början. Jag trodde det var sammanhängande. Men de är inte sammanhängande. Så frågan är. Beräkna sannolikheten att du får en vinstlott om du köper första lotten. Då har du en fjärdedel. Och du läser det exakt samma fråga. Andra lotten. Då är det en fjärdedel. Okej. Okay? De är inte sammanhängande som sagt. Så är det bara en fjärdedel allihopa.